att vi ska inte vara nöjda med 1-1 hemma mot Hammarby, det tycker jag inte. Så att, men samtidigt så är det ett steg framåt mot senaste matchen tycker jag. Det är lite hetare framför mål i alla fall, men det är lite till som saknas. Första matchen i Vikning och vi fick inte speciellt bra start heller. Nej, det var lite jobbigt faktiskt. Men det är bara att glömma och köra på. Det finns inget annat att göra. Det blir ofta sådana här matcher. Det är ingen tillfällighet att det har sett ut så här två gånger. Sen måste vi kan ju inte trösta oss med det, utan vi måste ju försöka och bli bättre. Och det tycker jag, har varit här i 3 år nu och så är många potentiella målgörare som vi har i år. Det har vi inte haft tidigare. Jag började ju bundit lite med 2-1 och 1-0, men nu har vi. Men man ser ju det är många som är lite frustrerade och har gjort det här målet. Men det är bara att jobba på det, finns ju inget annat. Det lossnar väl förr eller senare förhoppningsvis.